Två män hanterar en stor summa svarta pengar i Malmö. Vad de inte vet att polisen spanar på dem. Det är en 28-årig guldhandlare och en 32-åring, en av ledarna för det kriminella nätverket M-falangen. 28-åringen spelade bort 11,3 miljoner av nätverkets pengar enligt åklagaren. Och så här såg avtalet ut för att han skulle betala tillbaks pengarna. Genom avlyssning kunde männen gripas och de är nu misstänkta för grov penningtvätt. Och enligt Malmöpolisen är pengarflödet bland kriminella rekordstort just nu. Det är otroligt omfattande. Bara de sista månaderna här på detta året så handlar det om 100-200 miljoner bara i Region Syd. Ja, man reser mycket, det är resor till Dubai, man har flotta bilar, flotta kläder och märkesväskor och spelar mycket på kasino och annat. Malmö har blivit landets största centrum för bedrägerier och pengarna används delvis till knark- och vapenaffärer enligt polisen. Min huvudman har haft ett omfattande spelmissbruk. Han har vunnit pengar och han har förlorat pengar. Han har omsatt oerhörda summor, i princip ofattbart stora summor, genom spel. Flera stora penningtvättsmål har varit här inne i säkerhetssalen i Malmö tingsrätt de senaste veckorna. Åklagarna yrkar på 4 års fängelse i flera av fallen och domarna avkunnas nu i maj. Jag har inga siffror på det, men det är nog också min känsla att det förekommer mycket bedrägeri, att vi har mycket bedrägerier och att det är mycket pengar som cirkulerar. De senaste 4 åren har antalet anmälda brott med penningtvätt ökat från 291 till 2274. Och det här märks även i Malmö där 20 personer som rör sig i den grovt kriminella miljön nu är frihetsberövade. Vi hade ju ett ärende här för en tid sedan där en person greps på Norra Grängesbergsgatan här i Malmö med över 100 000 i kontanter i en vanlig plastpåse klockan 9 på kvällen. Och han är nu dömd till 1,5 års fängelse för penningtvätt.